Han ser på bilden. Ja, nu filmar jag. Jag vill titta på filmen sen. Varför kommer inte Mats? Ja, nu är jag här. Mats, vi ska åka hem. Varför kommer inte Mats? Kommer till. En dubbeljacka. Då tar man en vit jacka. Jag kan sätta mig på sig sin köttjacka. Filma mig också. Det är som en liten vinterjacka. Jo. Mm. Ja. Det var lite mat. Vet du, jag ska stänga av. Jag ska lämna mig.